En vecka in i december, börserna nära rekord inför Feds räntebesked, nya mål från kurskollapsade Surgical Science och vi ser fram emot rapporter från bland andra Rusta och Clas Ohlson. Och så ska vi prata brädspel med köpläge. Varmt välkomna till Börsfrukost. Jag heter Anna Stjernqvist och bredvid mig Peter Hedlund. En vecka in i december nu och börserna tuffar på nära rekordnivåer igen efter en liten svacka. Ja, men det får man säga. Sist du satt här och pratade om det skulle vara Cyberman för rea på börsen, men nu är det ju med det du var inne på att det blir ett tomterally här, så att, det är positivt. Verkligen, och det bör väl vara avhängande på Fed-beskedet som vi får i veckan på onsdag där det mesta talar för en sänkning nu. Intressant. Så är det ju. Det var inte så säkert för några månader sedan, men nu är det som du säger, allt pekar på en sänkning. Så om det inte blir en sänkning blir det snarare en kalldusch för börsen. Exakt. Vad tror du om utsikterna framåt då? Vi har ju också en ny Fed-chef som ska tillträda nästa år. Ja, och med allt att döma så blir det med duvaktig hållning där och Trump vill ju se lägre räntor, det har gjort väldigt tydligt. Men det är fortfarande beroende av inflationsutfall och arbetsmarknadsdata, för det är en direktion också, det är inte bara Fed-chefen. En lite positiv nyhet ifrån Europa också. Tyskland där industriproduktionen steg oväntat till 1,8%. Väntat var en minskning med 0,4% i månadstakt. Och annars så väntas ju rapporter också i veckan från Clas Ohlson, Rusta och Sectra. Vi kan väl återkomma till det. Ska vi börja med dagens nyhet. Surgical Science håller kapitalmarknadsdag efter kurskollapsen för ett par veckor sedan. Ja, men precis. Det var en riktig kalldusch där när den här avsiktsförklaringen med Intuitive Surgical sades upp. Tanken var att Surgical Science skulle vara den föredragna mjukvaran i deras produkter. Så aktien rasade ju 60% vill jag minnas. Har ju studsat tillbaka lite nu sedan dess. Men det är klart att den här kapitalmarknadsdagen får en helt annan agenda än vad den tidigare skulle ha. Så vi får se om de kan gjuta mod i marknaden idag. Dramatiskt tapp och mål nu då på att tillväxten ska uppgå till 10-15% årligen med ett justerat rörelseresultat om minst 15% och målen ska infrias 2027. Ja, och det är ingen panik egentligen för bolaget så. De har ju en nettokassa och det är inte så att man gör stora förluster, inte alls. Så att det är väl bara frågan om värderingen kanske var för hög då om man inte har den här tillväxtresan som marknaden prisade in. Vidare i veckoagendan då, en börsnykomling på Stockholmsbörsen på tisdag. WeSports börjar handlas på First North till en börsvärdering på 2,2 miljarder kronor. Annars rapporter som sagt, Clas Ohlson som också kommer med försäljningssiffror för i november och Rusta, 2 lågpriskedjor. Hur har det gått för dem? Det är väl svårt att slå Clas Ohlson. Så är det ju. Det är verkligen en lysande stjärnan i den sektorn. Många har haft det lite tufft, inte minst finska Tokmanni där som köpte svenska dollars då. Där går det väldigt trögt. Även Rusta har ju faktiskt gjort det bra sedan de kom till börsen, men mot slutet har det varit lite trögare. Man växte exempelvis 1% i jämförbara butiker sist och en marginal som krympt tror jag 3 procentenheter från 11 någonstans ner till 9. Och ny vd som kliver in i juni nästa år. Exakt, och det är väl ett litet orosmoment för befintliga vd har gjort ett bra jobb tycker jag. Så det är alltid en osäkerhet när man byter vd. Men det känns som att det har varit en hel del vd-byten här. Vi har ju Nordisk, vi har Kinnevik, vi har Pandora, Systemair, Elekta. Det kanske alltid är så, men jag har fått intrycket att det har varit mer än vanligt sista tiden. Ja. Kan bara spekulera i vad det beror på. Men på torsdag kan vi väl fortsätta och nämna att det presenteras definitiva inflationssiffror efter det preliminära utfallet förra veckan som var lägre än väntat. 2,4% landade kärninflationen på i årstakt. Det bör väl vara lite glädjande kanske för konsumenter och konsumentnära bolag då. Fönsterbolaget Inwido håller kapitalmarknadsdag också på torsdag. Vad kan man säga om dem? Ja, men de har gjort det väldigt bra får man säga. Bygg har haft det tufft ändå, men Inwido har ju hållit emot väldigt bra. Det är nu sista tiden här som det har kommit en rejäl sättning där. Och det var väl egentligen bara en tidsfråga. Någonstans så kan man inte gå på vatten i en byggsektor som har det tufft. Men det är ett bra bolag så att jag tror att det kan bli ganska bra på sikt. Vad annars kommer du hålla koll på nu i öppningen? Ja, men Embracer förstås. Första dagen utan Coffee Stain, så det borde ju vara ett ganska ordentligt nedställ där.
Det är väl det som är den största rörelsen idag skulle jag tro. Just det, så då ser vi hur pass stor del Coffee Stain är av Embracer. Och de ska ju också behandlas nu på torsdag om jag inte missminner mig. Stämmer det bra? Ser ut att rasa 30% innan avslut. Electrolux lyfter ungefär 1%, har ju köpstämplats idag av SB1 Markets som inleder bevakning på dem. Atlas Copco också köpstämplats av Morgan Stanley, lyfter 1% ungefär. Inwido upp 4%. Surgical Science endast upp 2%. Ja, nej, men inga större rörelser när jag tittar på de lite större bolagen. Scandic är upp 5%. Jag vet inte om det har kommit någon rek där möjligtvis. Och Saab lyfter 0,5%. Ja, Saab vet man aldrig vart den tar vägen. Den är tämligen volatil. Bonava säljer ett projekt i Sigtuna. Har du kikat på det? Nej, men det var hyresrätt eller sånt här specialboende, äldreboende eller seniorboende där den ena boende måste vara, tror jag, 65 år eller äldre. Men jag vet inte om man kan säga så mycket om det annat än att det är positivt att det byggs, att det bara händer något i den sektorn. Sen om man säljer nu för man vill ha loss likviditet eller att man gör en bra vinst på det här projektet, det vet jag inte. Men du, ska vi fortsätta på temat Embracer och deras avknoppningar? Du har ju köpstämplat Asmodee, brädspelsavknoppningen som gick till börsen i början av året. Och ja, hur har det gått sedan dess? Upp ungefär 7% sedan dess i februari. Är brädspel populärt alltså? Det är populärt och den här uppgången tycker jag kan vara lite snål. De växer ändå drygt 20% senaste kvartalet. Men det är förvisso inte just brädspelen som växer utan det är snarare Pokémon-kort och Magic the Gathering, sådana här samlarkort som man kan spela med. Där Asmodee då är distributör för de flesta och man äger så att säga inte spelens varumärken annat än ett fåtal. Så att det är väl det som marknaden kanske inte riktigt gillar, att det snarare är de externa varumärken som växer, inte Asmodees egna. Ja, men vad intressant. Så hur växer man då inom olika marknader och segment? Det är väl ett franskt bolag? Exakt, franskt bolag, riskkapitalägt, som sen köptes upp av Embracer och sen knoppades av till ägarna då, som du sa, i februari här. Och det går starkt i Europa. Europa är den viktigaste marknaden. Tyskland undantaget som bara växer med låga ensiffriga procenttal. Varför då? Det är ju inte lika populärt. Jag vet inte, det är väldigt populärt med brädspel i Tyskland, men kanske inte lika populärt med Pokémon-samlarkorten. Jag vet faktiskt inte på detaljnivå, de redovisar inte per marknad så. Men annars också lite svagare i USA, där man tvingas höja priserna något på grund av tullar och sådär. Men annars är det väl också en liten pressad konsument i USA som vi har sett på flera andra bolag också. Så hur väger du för och emot i Asmodee? Ja, men starka varumärken, så det känns som att det här är ganska konjunkturstabilt också. Brädspelsmarknaden väntas växa 3-5% per år, har gjort så historiskt också. Det finns väl en viss risk i det här att man är distributör och har ett storkundsberoende till exempel Pokémon Company. Där är dock 30-årsjubileum nästa år, som den växer kraftigt nu kan den faktiskt fortsätta växa ännu mer nästa år, eller åtminstone hålla uppe tillväxten. Så jag tror inte det är någon jätterisk. Sen kanske man kan börja förvärva igen. Man gjorde mycket för tidigare i riskkapitalbolag ägt och hade hög nettoskuld. Då har den kommit ner lite till ungefär 2,5 gånger ebitda, så den är inte låg så att säga. Men man gjorde 2 mindre förvärv och kan säkert fortsätta göra några fler. Så jag tycker det är ganska stabilt, värderar runt 13 gånger ebit. Så att, det tror jag de kan lägga i byrålådan. Kul! När tror du att vändningen kommer? Ja, vändning. Alltså det går ändå okej. Ja, men det kommer inte vara någon kursraket skulle jag inte säga. För det är ändå den här distributörsrollen gör också att man inte kan ha särskilt höga marginaler egentligen. Så att man kan ju växa och få lite skalfördelar, men jag tror inte du kommer se det här som en kursdubblare, utan man kommer att växa en 5-7% och kanske kan vässa marginalen marginellt. Så att, men kanske en 20-30% tycker jag nog den kan stiga härifrån. Stort tack Peter, tack för oss och för Börsfrukost. Missa inte heller Börslunch idag med Helene Groth på Case och Erik Lundqvist på Coeli.